på er, välkomna! Hej, vi kör Fall Guys idag, Figgen och Jinx är med oss här idag. Det är Fall Guys, det är ett Battle Royale om inte känner till det. Jag är här och de är där borta vid pilarna. Jag ska springa till dem och ska greppa tag i deras små stjärtar. Och så ska jag nypa dem i stjärten ska jag. Jo, nu ska jag nypa dig i stjärten, Figgen. Figgen, nu kommer nu nypa dig. Men varför håller ni på så här? Väntar ni på mig eller? Ja, jag ska nypa dig i rumpestumpen! Ja! Ja! Längtat! Jävlar, 40 gånger man åker på de här! Fy fan, woo! Nu är jag startat in i mål, vet ni. Jag är först. Och jag är redan där. Nej, jag är jättelångt bak. Jag är vid bollarna nu. Det här verkar skitsvårt. Sparris och bollar. Det här verkar sjukt svårt. Apropå sparris och bollar, har ni sett dokumentären om Klimpen? Nej, jag gjorde inte det här än. Om Klimpen? Det är så sorgligt. Det finns på SVT. Om vad han gjorde efter det. Vad jag hör nu, helt enkelt. Han försöker bli skådis igen. Ja, Klimpen. Klimpen, ja, precis. Och så, han är i rederiet. Jo, just det. Du tänkte på Snaggen eller något sånt där hette. Nej, men hette den där Klimpen? Nej. I'm done. Jag ramlade ner där! Det var ett hål där! Nej. Ja, den är jättejobbig där. Det är många som har fått ont. Ja, men vad fläsk, kotlett, Klimpen, monster. Du måste googla här ju. Jag gör det. Jag kommer inte komma vidare, känner jag. Jag måste upp här nu. Jag måste komma vidare, jag är fan 43, 40... Du tar det. Nej, det är på mållinjen, det där du, Bosse. Åh, jag fick rätt. Men kom inte det vidare? Jag kom vidare. Kom du vidare? Ja, bra, bra. Då var vi tillbaka igen då. En ny omgång här, så vi hoppade ur här. Ja, nu kör vi reprisen. Jag satsar i alla fall på att komma till finalen, så får vi se vad som händer. Jag har varit jättenära första gången jag körde här. Ja, du var ju på mållinjen ju. Ja, för fan, jag kom lätt. Jag vann lätt, gjorde jag. Men det här igen. Jag gillar ju bäst den här när man börjar, när man ska gå på staplar. Tycker jag är trevligt. Åh, jag blir knockad av korven. När jag hatar när det händer. Va? Heter den korven? Jag tyckte du sa korven. Korven. Korven tyckte du sa. Korven utan ä. Ja, alltså vad ni håller på att putta! Hinner jag? Nej! Rulla boll. Rulla bollen! Rulla den här. Jag kan rulla om jag vill. Ja, det kan du. Ska vi hoppa vidare här? Yes, där ja. En gång rullar jag haft. Alltså, jag kom ner någonstans. Ja. Vart hamnar jag nu? Jag hamnar på någon jäkla... Den mystiska andra sidan. Moomin-sidan. Det är Moomin-sidan. Ja, värsta grejen. Ja, nu kör vi. Hur ligger ni till då? Nej, så hoppar jag ner där igen. Ligger i slutet då? Ligger slutet då? Jag är 9, 10 eller 12. Och jag dyker in. Jag är inne. Yes. Jag är nu för. Är på väg här. Åh jävlar, vad jag springer. Jag hör det. Jag ska bara in i rumpan. Kom ni i mål då? Ja då. Det var bra. Nu kom alla i mål på riktigt. Så nu får jag vara med i nästa. Åh, pust och pes. Åh, okej. I'm the fall guy. Den vill jag som ringsignal när du sjunger. Ja, men det är bara att ta det här ljudet. Loopa. Alltså, snacka om oss och förstöra en bra låt alltså. Ja. Billie Eilish alltså. Ja. Billie Eilish på en pizza. Det var det något. På en pizza? Hur tänkte du nu? Ja, Billies. Jag har Billisar! Hur fan vad långsökt den var! Det var nej! Jag fattade den direkt, men den var ändå långsökt. Fy fara! Var det här fläktar? Bara en gäng? Ja. Jag gillar inga barn, ej! Det är en annan barna nu! Vördig! That's my biggest fan! Jag gillar hellre de här än teamgrejerna faktiskt, för det är ja, så jävla teamgrejerna är värdelöst. Ja, de får gärna ha så att det bara är individuellt hela tiden. Ja. Men vi kommer hamna i samma lag när det blir team. Ja, det är bra. Det är det är nice. Jävlar, ska vi vinna? Det är någon som ser likadan ut som är bakom här. Och så hoppar vi! Ja! Och så hoppar vi snart igen. Åh, jag missade. Men jag fick speed för det. Oh my god! Fogon ligger rätta nästan. Oj. Aj, Fogon fick ont i stjärten. I bakbenet. Men vad gör ni? Men det är ju superbooster i mitten nu. Ja. Nej! Nej, måste vi hoppa upp! Nej då! Nej! Det här är ju sjukt jobbigt, vad inte kan jag hade en fanträff. Åh, gissa du. Men snälla. Kom igen, bra.
Jag kommer inte klara den här, kan jag tala om. Jo då, för fan, kom igen Jinx. Sex gånger jag blir träffad. Du klarar det, Jinx, du klarar det. Kom igen, jag tror på dig. Ajedå. Fläskapa. Skullbar. Nej, jag går hellre på sidan, tror jag. Fast det är ju det är så random där. Men sa du? Fläskskål, vad dum jag är. Flaskhålsöppning. Ja. Jag är inte så bra på det med fanträff, alltså. Nej, jag skiter i fan i mitten, alltså. Jag hoppar hellre här på sidan. Och det kommer gå jättebra för mig här. Fågon klar. Det kommer inte gå bra. Jag kommer inte fan. Jag är på G här. Nu står de och håller i två anker här. De pussas lite. De pussas. Och så springer vi. Kom igen Jinx, du klarar det. Nej, jag gör inte det. Vart är du? Under. Snyggt. Akta. Det är skört. Det var min rumpestumpe. Just det, du var ju någon sorts sånt där astronaut. Ja. Jag får inte vara med mig. 11-12 heter Inks. Okej, hur ser du ut nu, Finken? Vad var du för någonting? En ananas. Det var ananas, ja. Det är du som är där nere i mitten. Ja, jag är det bästa. Nej, längst till höger. Där, ja, precis. Jag är liksom den bästa ingrediensen på pizzan. Ananasen, ja, såklart. Ja. Och banan. Nej. Anchovis. Och marshmallows. Eller såhär turtles pizza, kan jag tänka på. Såhär, de har ju alltid såhär marshmallows och anchovis och massa konstiga grejer. Fan. Ja, det är skitkonstigt. Han har en sån. Angry Video Game Nerd, han gjorde ju en video för jättelänge sedan. Då han testade, han kollade på avsnitten och så testade han alla de här grejerna som de säger. Det var ju, det mesta var ju faktiskt ätbart, men sen var det vissa som var bara såhär, ja, men det funkar liksom inte. The fudge, så att säga. Ja. Dodge the flying fruit. Nu ska vi akta oss för Finken. Den här är riktigt fruktansvärd. Där är Finken. Finken, du springer vid Finken. Ja, vi springer ju för att akta chokladsticken. Och smutsnusk. Fan i hejs. Ja, just det. Aj, aj. Jag blev knockad av en persika. Eller vad ja, det här var ju sjuka grejer alltså. Ja. Wow. Det. Vad har du för nummer? Jag är kaktus, jag vet 21, inte. 26 va? Ja, kan det vara. 26, jag tog lite bild här bara. Jag ska bara akta mig för jävla mango jävel! Ja, precis! Nej, det jag, Mr. Mango! Det här var jättejobbigt! Bombastic. Aj, satan, jag fick ett blåbär i mitt blåbär. Åh oh, nej, rakt i blåbäret! Ja, hatar när det händer. Åh, gallstensanfall! Åh, satan! Och nej då, och nej då, och nej då, eliminerad. Nej! Jädrar vad jag åkt ut där då. Ja, jag med, ja, ja. Vi har varit Fall Guys två gånger nu, har vi, i alla fall jag dött. Men vi kan... Fan, ska vi testa? Ja, vi måste testa. Jag måste vinna i alla fall till finalen. Jag tror ju tredje gången gilt. Tredje gången gilt, vi kommer till final nästa gång. Ja. Ja, då är vi tillbaka igen då. Waiting for players, men vi är snart inne. Du kan dra det rockskämtet igen. One Ivan Drago. Nej. One Ivan Drago. Two Ivan Drago. Ivan Drago. Two Rocky. Ja, det är ingen som fattar. Ja, nu ska vi köra första banan igen här. Vi börjar om helt på en ny runda. Mm-hmm. Battle Royale är svårt, hörni. Oh, jag är bredvid Jinx. Ja, jag ser det där borta. Hey. Jag ska springa rakt fram. Ska man bara hoppa igenom här, eller? Yes! Yes! Finns det skit på vissa? Ja. Aj då! Yeah, boy! Nej, men det var jättefejk ju! Jag är jätteföst här ju! Ja, det är det. Jag är jätteföst, hörni! Vad skönt! Ja, där är det, jag ser det, din lilla skit! Yes! Jag har aldrig haft en tur i hela mitt liv! Nej! Alla gör samtidigt! Öppna en Triss och säg att du vill ha mig här. Man kan ju vinna en Tesla nu på Triss. Jaså? En Tesla? Ja, men alla ska genom samtidigt. Alla bara drycker igenom. Wada! Man vinner en Tesla i månaden i 30 år. En Tesla i månaden, ja precis. Oh my god, jag kom i mål! Oho! Då klarar sig alla. Jag kom tvåa. Ja, va? Bra. Kom ni etta och tvåa? Nej, jag sprang in i väggen, ja. Du gick in i väggen? Ja. Det är inte lätt att vara youtuber. 2020. Fan, många som försvann där, nu jävlar. Jag känner att jag har en lökfärm under armarna. Är det någon som dricker te? Nej, jag har ett glas sugrör i ett glas. Ja. Och då klonkar det lite. Annars kan man ju dra ut på teet där, så kan man ju dricka tequila. Jag vill ju också vara rolig ibland. Man, vadå, man drar ut på teet och så blir det tequila. Ja. Tequila. Hur kom Kila in?
Jag tänker att det blir T-sprit annars kanske. Ja, det kan det också vara. T-röd också. Ja. Ja. Ni är båda inte roliga. Roy, varför heter Roybos T och inte T-röd? Ja, varför heter det... Ja, jo. Varför heter det... Chai-T borde inte heta heller, för det är ju T-T. Ja, det är sant. Chai betyder ju T. Ja, på väldigt många språk. Ja, ryska och jag tror även... inte sanskrit kanske, men hindi kanske heter... Ah, Danmark, rullar ner! Indien... Jag är uppe! Inte bra, jo, men jag hamnade inte sist i alla fall. Okej, nu är det bara kuta igenom här. Åh, oh, jäklar vilken boost man kan få! Alla på en gång, Black Friday! Nej, jag är rätt i smöret! Nej, men nu! Rätt i smöret, alla ska igenom det! Alltså det här så. Spelet är så roligt. Jag är i klubborna. Varför ingen har gjort det tidigare, det är så jävla bra spel. Ajedå! Nej, sulhål! Ajedå! Nej, inte! Oh, jag tänker så här, Mario Party i, med 99 pers liksom. Varför jo, precis. Inte? Ja, det vore trevligt. Nå jävlar ska vi ta det så! Ja! Det lät som luften gick ur dig nästan. det gjorde det med. Shit! Alla kommer igenom. Klarar? Ja, visst tror det. Åh, oh, det är tukaner vill jag ha! Jag vill vara tukan! jag vill ha korn med bröd. Ja, det är också coolt. Mm. Fan, alla så coola skins, köper de grejer eller? Du får ju lite cash, alltså in-game currency, du kan köpa saker. Ja, okej. Och så är det vissa så här limited time offers, lite Fortnite. Så. Alltså Fortnite, ja just det. Ja, men yeah. Det har jag sett faktiskt. Ja, ja, men då... Nu är det frukten igen. Ja, men det är fruktansvärt bra det här. Ja. Det är kul alltså. Jävla roligt. Ja. Det kommer inte blodsockret vara lågt i alla fall. Känner du att du är hög? Ja, just det. Nu kör vi! Kom igen, tukanen! Nu springer vi! Jag är först, hörni! Jag är först! Akta inte apelsinen. Längre. Inte längre. Ja, akta! Apelsin då, gubbjävel! Nu drar vi era jäkla arselhål. Nu kör vi! Mm. Nej, akta melonen! Jag fick en melon i skallen! Jag ser något framme. Nej, sluta pilla på mig, jävla Denver the Lost Dinosaur. Jag ser dig, Viggen. Jag ska greppa tag i dig. Ja, men sula mango i truten. Åh, sula mango i truten. Det vill man göra. Alla jordgubbar. Får jordgubbar i ansiktet. Alla får frukter. Åh, jag har aldrig gillat staven på en banan. Fan. Staven? Staven på banan. Bananstav. kom igen då. Vadå? Oh, I can do it. Jag kommer inte med. Klarar du inte? Ha. Nu blev Jinx. Nu sprängde han upp huset här, hörde jag. Ja. Oh. Nu välte Jinx en ko. Ja, det gjorde han. Men ska vi se, Figgen nu där, ja precis, du är fortfarande kvar. Ja. Ja, det var synd att förlora Jinx kvar? Igen. Ja, jag är kvar. Fan, vad orättvist. Ja, faktiskt. Alltså, jag brukar tänka så här, Fall Guys är lite som livet. Det gäller lite tur och lite skicklighet och det är jävligt orättvist. Och att undvika en jävla massa frukter. Ja. Det är därför jag äter kött. Ja, jag äter bara kött. Köttarian. Manligt. Det är så manligt att äta kött. Nej, du drar. Nu är ni ju team. Ja, men det är du jag får. Ja, det kör vi. Nej, röda. Yes. Jag ska putta den här eller? Vi ska putta den till mål och sen så kommer det bli en öppen stretch här i slutet. Yes, skitbra. Och där kan man blocka den andras bollar. Yes. Så många brukar springa i förväg och så blockar man de andra så att säga. Ja, jag förstår. Vi ska till vänster nu va. Vi måste samarbeta. Den här sticken. Han bara drar. Ja, det är bra. Nu rullar vi ner den här jäveln. Han bara drar. Jag är världens sötaste ananas. In med den! Ta bort den blåa där. In med den! Ja. Men det är ju någon som är framför bolljäveln som förstör. Förstör du nu? Nej, du kommer upp! Yes, vi vinner! Yes! Åh, oh, gud, vilken skön vinst! Ja, underbart! Bra jobbat! Pesto, peso, pina. Nu är det final, va? Pesto? Pesto och kyckling! Keso. Pesto och keso. Det blir peso. Det är peso. Det blir peso. Pesto med keso. En peso. Det kanske är någonting att ha på mackan. Vad vet jag. Lite pesopasta. Du kan ju göra det på lördagarna, ju. Ja. Va?
Ja. Jaha, du tänker så. Ja, jag tänker så, ja. Vet du vad? Det här är ju Minecraft, ja, ju. Det här är finalen. Det är Minecraft-final. Ja. Är det final? Det är final, Bosse. Jag ska hoppa till tukanen, för jag vill vara med tukanen! Åh nej, det sådär skulle jag inte göra. Sultanen av Brunei! Ja, han och hans moster! Och flaskpostarschen! Ja, det är lugnt, det är lugnt. Jag tror att jag inte kommer bli så gammal. Jag kommer inte att bli pensionär. Jag kommer inte. Nej, jag hoppar ner till gula. Och här är man ful. Hallå, UFO. Hej på dig, din gamla läsktroll. Bulle. Nej, putte snutt, snusk. Ja, men häng kvar där nu, Figgen! Jag jobbar på... Är det bra? Nej! Mötas på mitten, moster! Lulltuss! Nej! Det var många lager åt helvete där, Bosse! Men jag är så svettig! Vet ni hur svettig man blir? Nej! Vilken kul! Vad har du för nummer, UFO? Ja, jag vet det fortfarande 26. Inte! Okej, 21-26! Där! Blaffe, nej, ditt gamla fanskap! Nej! Oh my god. Och jag fick sån panik. Ja, det förstår jag, det var tre kvar. Jag ska följa han, Evil Knievel. Nej, round där, over, vann vi Evil Knievel nu? Jag vet inte. När han det gjorde han! Grattis, vilken Evil Knievel! Vilken fin bajskorv han har i pannan. Ja, det var en jätte... Det var som att han kastat en bajskorv i pannan på han. Det är skin för mig. Det stod ju typ F där, tänker jag. Ja, precis. F som i fin. Fin kille. F som i... Aha, med solbriller på så skilde. Tack för att ni kollat. Ha det bra, allihopa. Ses imorgon. Hej då! Hej då!